Tjena, välkommen till Let's Feast! Hälsar alla underbara jordkrigare och välkomna till ytterligare en sprudlande dag med oss i Let's Feast. Och nej, kära vänner, jag har inte fått hybris, jag är ingen douchebag. Jag sitter Han är med inte som mig. Jag har då glasögon på mig som ni ser, jag tänker jag ska visa varför. Alltså, John, visa inte! Jag är så här personligen, jag tycker inte om att ha glasögon inomhus, det blir mörkt och jag gillar det inte helt enkelt, jag känner mig som värsta svinet. Men, så här, om ni tar och kollar nu. Någonting har hänt med mitt öga. Jag ser för jävligt. Jag säger som Beyoncé en gång sa, I woke up like this, eller hon sjöng I woke up like this. Exakt, men det var ju som så här att jag antagligen fått en vagel eller någonting i ögat och ögat typ solnat igen. Men kära vänner, det hindrar inte oss från att skapa en awesome video. Hypen är fortfarande på max. Och nu är det som så här att vi har en kär vän som då heter Emil Usch. Eller Emil Usch som då Rask brukar säga. Ushiko. Men i alla fall, han har då gett oss en liten idé. Du kan ju ta och berätta, Dara. Ja, som sagt, homisen skrev ju till mig och frågade mig om jag hade haft, eller han hade sett någon video. Ja, vill inte du ha en ringlight? Jag bara, jo. Han bara, om jag har grejer till det, så visade han en bild som han skickade. En ringlight, för er som inte vet då, det är liksom inom så här fotograferingsvärlden där. Det är då en rund, stor LED-lampa som man gör att man liksom får, om ni tar och kollar på hans bild, cirklar i ögonen. Mm, det är skitcoolt. Så då i alla fall så sa han, jag har grejer hemma, jag kan skicka till er. Han är så snäll, han är homie. Och då tänkte han har liksom byggt en sån här ringlight till sin musikvideo som vi då såg på bilden innan den kjorda slaktade det var. Och han har faktiskt grejer över, så han sa, jag skickar dem till er. Vi bara, shit vad kul, för en sån här vill jag verkligen bygga alltså. Han verkar också vara en frösa frasse som dig. Ja, och så stor mullemäck skulle jag säga. Mullemäck. Vad fan är frösa frasse? Jag har ingen aning, men i alla fall, som tack för det här så kan ni gå in och spana in hans Instagram. Lushiko heter han. Alltså han gör ju då liksom ascoola masker, Louis Vuitton och Gucci masker. Masker som ser maskor. Vad är det för fel? Jag skyller på ögat, den som får man prata fel. Men kära vänner, vi har då gått och köpt en tvättkorg. Jajamän. Varför har vi köpt en tvättkorg då? Därför att du ska väl göra en rund grej av den. Jajamän, så kära vänner. Alltså det är såhär, när vi liksom planerar att göra en sån här video, när vi går in i butiken, vi har ingen aning om vad vi ska ha. Vi liksom, vi går in med en open mind och bara, vad kan vi bygga om? Och ja, vi har då hittat saker som vi tror kommer funka till en ringlight. Ja, men grejen var att hans såg jättefin och så ut. Men jag vet inte, vi hittar inte något runt. Älskling. Som... Den kommer se fin ut. Den kommer se finare ut. Jag vill att den ska se fin ut. Trust in your man. I will do this. Yes. För alltså, ja, som sagt, vi har då köpt en tvättkorg som vi då ska göra om till en ringlight. Och just en ringlight för övrigt. Alltså, du behöver liksom inte hålla på med YouTube eller filmande eller fotograferande. Säg bara att du vill ha liksom riktigt snygg såhär selfie-lampa, så är de awesome. För man får ju då såhär coola ringar i ögonen. Nu kan du ta och berätta, vad är det här för någonting du har andrat om? Ja, då såg jag på bilden han skickade att han hade ett stativ. Så var vi tvungna att köpa ett stativ. Ja, och det här stativet kostar 600 kronor på Kjell & Company. Det är ganska dyrt. Det finns mycket billigare alltså. Exakt, men alltså det är ju sånt så här att du kan liksom bygga den här hur dyr du vill eller hur billig du vill. Ja. Säg att du vill komma undan så billigt som möjligt, då köper du då såna här liksom LED-lampor till exempel från eBay. Och sen en sån här stativ alltså finns för typ 150 spänn. Ja, eller bara köpa en kvastskaft eller vad som helst som den bara kan stå på liksom. Ja. Och ja, vi köpte i alla fall ett stativ. Sen har vi då lite byggarsaker, såsom lite sandpapper, lite tejp. Vi har en såg. Vi har en limpistol, det måste man ha, kära vänner. Går det inte limma så är det trasigt. Sen har vi då de här lamporna som vi då fick från De byggde färg, tror jag. Ja. Tack så jättemycket, Emil, du bäst. Vi fick då med såna, så fick vi även med kontroller till. Adaptrar. Sen har vi, ja, vi har en, vad är det heter? Men hur funkar det då? Det är en kontroll till varje. Precis, det blir men två alltså, kontroller. Jaha, så då måste jag ha två kontroller så här. Om jag vill ha båda röda till exempel, ja, då måste jag trycka på båda. Ja, ska jag ta ena blå och andra röd, så får du blå röd. Ooh, I like. Men i alla fall, vi har det, sen har vi lite lim, sen har vi lite vinkeljärn och lite allt möjligt, kära vänner. Men nu tar vi och tar och bygger vår egen ringlight. Så vad får vi se nu, Doris? Nu kör vi! Då tar vi då, kära vänner, och sätter igång med själva skapandet av själva basen till ringlighten. Och alltså, ringlighten kommer inte vara så här stor, det här ser ju för jäkligt ut. Men när jag kollar då på Biltema, som ni då kan se, så har den då en yttre ring här och en inre ring här. Så det jag tänker att vi gör, där vi tar ett början med att vi kapar av kanten här. Sen tar vi och kapar av kanten inuti här, så vi då liksom får en lite tjockare ringcirkel på det. Så ja, vi tar och sätter igång med det. Ah, det var... Det här var seg. Kan man kanske ta en såg? Sax funkar det då inte. Jag vill ju då koppla av den här nere, men jag tänker man kanske kan koppla av den här uppe till att börja med.
herregud. Ni får ursäkta mitt halv Quasimodo-öga här, men alltså jag har varit helt dyngsvett av det där. Det där var jobbigt. Men att den här delen kommer vi då inte använda. Den tar vi lägga åt sidan. Vi tar och sopar upp lite här. Och som ni då kan se så har vi då liksom genast en lite mindre smidig bit att jobba med. För att som sagt, som ni då kan se här, den har ett yttre lager. Vi kommer då skära ut här inuti. Och sen ska vi då skära ut längs med kanten här. Så det vi kommer ha kvar är liksom i stort sett bara den här cirkeln som går här. Så ja, nu var det klart. Nu tar vi och börjar på nästa steg. Okej då, efter bokstavligt talat mycket blod, svett och tårar så är den då färdig. Och problemet här var att jag fick liksom ta till sax, jag fick ta till en kniv, jag fick ta till en slö gammal fil. Och alltså, det är ju det, vi har egentligen en dremel här hemma. Men alltså, jag har ingen aning om vart den är, jag har verkligen letat överallt. Det hade gått liksom 10 gånger snabbare om jag haft den där dremelslipmaskinen. Men att jag lyckades ändå, så här ser då själva basen ut. Och det här kommer då liksom bli, ja som sagt, själva basen till ringlighten. Här på kommer då lamporna dras, den här kommer då fästas på stativet. Så ja, den här är då färdig. Vad blir nästa steg då? Jag har inte tänkt så långt. Nästa steg blir att vi tar och dubbelkollar så att lamporna verkligen fungerar. För alltså det finns ju ingenting värre än att du liksom monterar allting, du limmar, du spenderar massa tid och jobb. Och sen så testar du så funkar de inte. Så för säkerhets skull ska vi testa lamporna. Och här har vi då själva liksom snurran med lamporna. Vi tar och kopplar in en sån här liten adapter som vi då har till. Funkar inte där, funkar... Ah, nu! Okej. Här är då lamporna. Ja, Dori säger att den är jättefin. Just nu så är den... ja, det finns... Om ni tar och kollar här på kontrollen, det finns liksom massa olika lägen man då kan trycka på. Men att om man tar speed, jag har ingen aning, tar man bright. Får du höja och sänka brightness? Ja, det går att sänka. Det går att höja. Color, white. Funkar den vitt? Blått, rött? Ja, det verkar som den i alla fall funkar, kära vänner. Då går vi över då till nästa steg, som då är själva monteringen. Och man skulle kunna göra det här jättekomplicerat, men varför ska vi göra det, kära vänner? Så ja, jag tänker att vi helt enkelt tar och monterar den på själva den här basen. Vi tar och lägger den platt, vi tar och liksom tar den så att den går i cirklar, samtidigt som vi då limmar fast den. Titt på tusan! Jag tänkte faktiskt limma fast den med limpistol, men jag ser redan nu att den redan har så här självhäftande tejp på undersidan. Vilket underlättar sjukt mycket. Och för att då göra det här så snyggt som möjligt, som ni då kan se här, så är det då ett litet extra stort hål. Och det är då så att vi liksom kan föra in själva kabeln och börja inifrån och ut. För att liksom det värsta jag vet är liksom när man bygger såna här saker, eller när man gör såna här saker och man gör det halvdant, så att liksom kabeln till exempel hänger ut så man liksom ser den i mitten. Det är ju då inte snyggt. Så jag tänker att vi tar och för in den här där. Vi tar och om ni tar och kollar här, vi tar och börjar ifrån inifrån. Och så kör vi bara cirklar, cirklar, cirklar hela vägen ut. Det här kommer att ta ett tag, så vi tar och sätter igång. Stopp, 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 stopp. Jag bara skojar, kära vänner, vi kör ingen timelapse där. Jag försöker då linda den runt om just nu, men det jag märker redan nu, det är det att den här dubbelhäftande tejpen som då finns på insidan, den räcker tyvärr inte. För att som ni då kan se liksom, vart eftersom jag lindar så börjar den liksom linda upp sig själv längs med hela vägen. Så vi får helt enkelt göra den jobbiga vägen och ta limma dit den med limpistol så att den verkligen sitter. Alltså herregud, så jag ser ut alltså. Men det har nu gått några timmar. Det var sjukt mycket pilligare än vad jag trodde, ärligt talat, att hålla på och limma. Men så fort jag limmade så lossnade det, och det lossnade, och jag limmade dit och det lossnade. Så där har jag liksom hållit på hur mycket som helst. Men att ja, det har lossnat lite här och var, men som ni då kan se, jag måste ärligt talat säga, jag är sjukt nöjd. Det vart inte Doris det första hon sa när jag visade. Det vart inte bra, hon bara, vad fult det vart. Men att ja, här på baksidan som ni då kan se, liksom här står man då in själva strömmen. Och jag tänker det att alltså själva basen, själva ringlighten är då färdig nu. Så nästa steg blir då att kolla om den fortfarande fungerar. Och om den nu fortfarande fungerar, då går vi över till nästa steg, som då blir att montera den på ett stativ. För att en ringlight är då lite speciellt placerad på ett stativ. Det är ju liksom, du har själva stativet, men man vill ju att kameran ska fotografera inuti själva ringlighten. Eller om man till exempel filmar, för då ska man ju då liksom få de här snygga liksom. Samtidigt som det lyser upp väldigt mycket ska du liksom få de här i ögonen, de här ringarna som då är riktigt snygga. Men ja, nu är det då dags att testa om den faktiskt fungerar eller inte. Så jag tänker att vi tar och kopplar in den här först. Och så tar vi och pluggar in den här. Oj, oj, så! Alltså kolla!
vart det inte sjukt bra eller? Jag tänker vi ska ta och testa, nu får ni ursäkta mitt öga igen alltså. Men om jag tar och stoppar den här runt er här. Nej, nu åkte den ut, nu är den igång. Då tar vi och testar här igen. Om jag tar och stoppar den här runt här. Nej, kolla inte på mitt fula öga, kolla på mitt fina öga. Ser ni? Alltså herregud, det fungerar det. Alltså om det är någon som är liksom chockad så är det faktiskt jag. Det vart som sagt, alltså den håller på att lossna hela tiden nu. Det vart inte mega bra, men jag får helt enkelt ta och limma lite mer. Men att nu kommer då till nästa steg som då blir att montera den på själva stativet. Så jag tänker vi tar och packar upp den här och ser hur själva stativet ser ut. Som ni då kan se här uppe så går den då upp lite extra. Och själva grejen blir att vi då ska, jag kan sänka lite så att ni faktiskt ser vad jag gör. Men själva grejen blir då att här ska då själva ringlighten vara monterad. Så att då kameran liksom kan stå i mitten här. Men att då måste liksom själva ringlighten gå ut lite från stativet och sedan upp. Och det var då därför jag köpte då två stycken såna här. Och det här då är så här vanliga vinkeljärn tror jag det kallas. Och jag tänker de här tar jag bara sätter fast med buntband. Vi tar och sätter den här uppe på stativet så att den då liksom ser ut som sådär. Och sen ska då själva ringlighten typ stå som sådär. Och i teorin, kära vänner, så borde det fungera. Men jag tänker att jag har visat tillräckligt nu hur man går tillväga för att bygga den här. Så jag fixar det sista så vi ser helt enkelt om det lyckas eller inte. Okej då, kära vänner, det har då gått några timmar. Jag måste ärligt talat säga att vad ni än gör, använd inte limpistol. Det gick åt pipan, det funkar jättebra i början. Och jag limmade dit, allt har varit jättebra, jag monterade allting. Men sen nu har det kanske gått en-två timmar. Och jag tänkte medan den torkar och stelnar så ja, det floppade totalt. Och det lossnas, jag kommer att få göra om allting. Men jag känner ändå att jag vill visa er liksom hur det ser ut. Det har som sagt lossnat lite. Men att Doris står här och håller på och försöker få dit allt igen. Som ni då kan se, alltså det vart bra. Men att det liksom, det lossnar efter en liten stund. Vi får köpa annat lim. Men jag tror ärligt talat att den kommer fungera i alla fall. Så vi tar och testar Doris. 3, 2, 1. Bam! Så där funkar den. Och som ni då kan se, själva kameran är då monterad inuti. Och om jag kommer här bakom. Nu är ju den där kameran i vägen där. Men att om ni tar och kollar på Doris ögon. Ser ni vad häftigt det ser ut? Det är ju då det som är meningen med ringlighten. Alltså shit vad häftigt, jag måste knäppa en bild på det här Doris. De här mössorna, ni kanske kommer fråga sig, åh, vart har du fått tag i den där mössan? Det här kommer att säljas snart! Håll utkik, losskorpus.com, eller jag kan säga som så här. Nu den 25 januari så släpps dessa mössor. Men vi kommer gå ut med mer information om det i nästa video. Stort tack återigen till Lucheco som skickar tack, oss lamporna. Tack Lucien, homie! Och skulle vara så här att ni vill bygga en sån här lampa hemma så vet ni då hur man går tillväga nu. Yes. Nu ska jag gå bort och vila mitt öga. Och som sagt, vi ber om ursäkt, den här videon kanske inte riktigt vart. Jag har en egen ringlight. Ja, det var en ringlight, har vi sätter på ringlighten. Woo! Vart vi överexponerade. Ja, men det tar ett tag. Nu, kolla mycket vad bra. Fin. Kan du ta så här selfies, riktigt ringa. Men kära vänner, hoppas ni kan ytterligare byggar slash skapar en video och underhåller. Åh, vad gjorde vi, Doris? Bomba tummen upp, knappen! Hej. Kära vänner, det var allt för oss den här gången. Och precis som vanligt, tryck på din hemma. Det var oss den här gången, hejdå!